jag älskar sjuka skämt. Kan du den här? Det var nu en förman som ju skaffat sig en man för att ta hand om brädgårdens rundsåg. Plötsligt sa mannen: aj! Tänk vad underligt, sa han. Jag höll ju bara handen upp mot... aj! Aj! Nej, vad tokigt det kan gå. Där gick den andra handen så slarvigt av mig. Han fick inget jobb. Jag älskar sjuka skämt. Kan du den här? En far bad sin pojke, han var bara 4 år, och klättra upp för stegen och hoppa i pappas armar. Just när han skulle hoppa ner steg pappan snabbt åt sidan. Det sa bom! Aj! Lär dig nu en sak som far, att aldrig, aldrig någonsin lita på någon, inte ens din far. Åh, jag älskar sjuka skämt. Kan du den här? Jag blev opererad. Doktorn glömde något i mig. Det var en svamp. Det gör inte ont, men jämt är man törstig. Och pojken frågade sin mor: säg mor, är jag en varulv? Mor sa nej, nej. Håll nu käften, lille pojk, och kamma dig i ansiktet. Vi får besök. Säg, får Albert komma hem på vårt kalas? Han har brutit sina ben och vi ska knäcka nötter mellan lille Alberts gipsförband. Vilken sångare är Tarsans favorit? Tarsans favoritartist har alltid varit.